Sit on the side. Get a good view. Yeah. This one is like a hill. It's going down. Ja, det var så grejer här. Grejer? Här är någonting. Ja, det är någon som sover här ändå. Men här är massa grejer. Alltså, har du också dina fötter på massa grejer? På grejerna. Eller på golvet? Hello. Can you see something in the dark with that? Only by the candlelight. Have you heard about Astrid Lindgren? What's that? Kira, have you heard about Astrid Lindgren? Pippi No. Longstocking and... Oh, Pippi Longstocking? Yeah. Så vad har jag mina fötter på? Why did you ask him that? Because it feels like we're in a movie called Ronja Rövardotter. Yeah. Or maybe Bröderna Lejonhjärta. Jag måste ju smaka en vet mycket stad. Okay, I think that's good enough for now.